Svenska Slalomklubben har alltså styrt upp en ny skidskola i året. Och vi har våra skidskolevänner Niklas Bergman, Niklas Westman och Sara Kitti. Ni var med i fjol, Sara. Det här var en succé i fjol. Håller du med om det? Absolut, det var det. Är du sugen att köra i år igen? Ja, självklart. Om jättebra. Jag kan. Jättebra. Niklas Westman, som ska vara lite mer ansvarig i år. Vad har du för tips till barn som ska åka i år? Som ska åka? Ja, det behöver man väl inte ha. Så man behöver bara komma hit och ha skoj, tycker jag. Och resten, är ni upp dem, eller? Ja, precis. Ja. Vad var det roligaste med skidskolan i fjol, tycker du? Det var se hur alla barnen blev duktiga på åka och hur mycket de utvecklades sen innan de här. Mm. Du höll med om det, att det var så? Absolut, det var jätteroligt att se barnen, hur mycket de tyckte om det. Ja. Mm. Mm. Och du, Niklas Bergman, du var också med. Har du någon roliga minne från fjol? Absolut, många. Vad var det roligast att lära ut då? Det var egentligen se hur de riktigt lär sig åka och sånt. Plogsväng och sånt var jättekul. Mm. Var det någonting som barnen tyckte var jättekul i fjol? Åka lift. Åka lift. Ja. Jättebra. Så åka bandet. Åka bandet också. Ser ni fram emot en ny skidskolesäsong? Absolut. Mm. Varför inte? Ja. Då tackar vi er skidskollärare och hoppas ni får jättekul i vinter med alla barnen. Ha det så bra. Hej då. Det var alltså skidskollärarna som ska åka den här backen. Har vi återkommer.